Hejsan, Johan Kakko heter jag. Jag har blivit ombedd att komma hit till brukarföreningen och hålla en föreläsning så att vi kan spela in den. Jag höll samma föreläsning på ett seminarium som heter Hälsa för brukare i början av september. Jag kommer att prata om missbruk och beroende ur ett neurovetenskapligt perspektiv. Och jag jobbar som överläkare för närvarande uppe i Umeå på en mottagning för unga vuxna och där gör jag en forskningsinsats där jag tittar på mindfulness för unga vuxna. Jag kommer att prata om mindfulness även under den här föreläsningen. Så det vi ska prata om idag, eller det jag ska berätta för er om, det är HPA-axeln. Jag kommer gå igenom det i detalj under en ganska stor del av föreläsningen, så du behöver inte känna dig orolig om du inte vet vad det är. Jag kommer att prata om något som heter belöningssystemet, antibelöningssystemet, dynamiken mellan de här två motverkande systemen. Jag kommer att prata om craving eller drogsug och något som kallas för negativ affekt som är centralt för återfall. Jag kommer berätta om hur mindfulness kan minska återfall och om ett annat sätt att se på saker och ting som kallas för RDoC, Research Domain Criteria. Och sen fanns det också tillfälle till frågor under föreläsningen. Det kommer inte kanske finnas idag, men vi börjar. Och jag kom in i det här med heroinberoende, alltså forskning kring heroinberoende i slutet av 90-talet. Då jobbade jag som överläkare på Maria narkomanvårdsklinik. De flesta patienter på min avdelning var ju heroinberoende brukare som kom in och avgiftades. En vecka skrivs ut, ofta till behandlingshem som då var 12-stegsprogram. Och kort tid senare så kom de tillbaks, i bästa fall, i värsta fall hade flera avlidit på vägen. Där fick mig att fundera, vad är det som gör att det här blir så svårt? Vi tycker att vi klarar av det som är problemet, det vill säga abstinensen. Ändå återfaller patienterna. Och jag började ett forskningsprogram som pågick i 10 års tid. Jag skrev en avhandling på basis av det arbetet. Men den här meningen kan man säga, det var egentligen den jag ägnade mig åt under 10 års tid. Så om vi tittar på den, National Institutes of Health, ett federalt forskningsorgan i USA, de tillkallade en konferens, konsensuskonferens, alltså samsyn, 1997, när problemet med opiatberoende blev som överväldigande i USA. Man kom fram till att opiatberoende är en hjärnrelaterad medicinsk störning som kan behandlas effektivt med påtagliga vinster för patienter och samhälle. Det var det jag kom att titta på sen under min avhandlingsarbete. Och det vi ska fokusera på idag, det är den här, det som är markerat med rött här, hjärnrelaterad medicinsk störning. Vad betyder det egentligen? Och då blev jag inspirerad av en forskare som heter Mary Jean Creek. Hon var med redan på 60-talet. Dole, Nice, Wander and Creek. Det var de tre som uppfann metadonunderhållsbehandling. Och Mary Jean Creek, hon var, eller är, endokrinolog. Hon är fortfarande aktiv och kallas allmänt för Mama Methadone. Hon sa så här: den hyperaktiva HPA-axeln, är det som är ett biologiskt substrat för craving? Så det är som en hypotes från hennes sida. Och det där forskade hon på. Och flera år senare, omkring 20 år senare, så gav hon mig uppdraget att titta på HPA-axeln och buprenorfin. Hon hade tittat på HPA-axeln och metadon. Så när hon sa det där, du måste titta på HPA-axeln och buprenorfin, så kände jag intuitivt, nej det vill jag inte, det verkar jättekrångligt. Men jag gjorde det under 7 års tid, och det är rätt sagt, det tog mig 7 år att förstå vad det här handlade om. Och nu ska jag försöka förklara det stegvis på samma sätt som jag själv förstod det här. Så om vi börjar från början, HPA-axeln, hypothalamus-pituitary-adrenal axis, det är ett stresssvar, eller ett system som reglerar stresssvaret. Alltså vi är utsatta för påfrestningar eller faror eller belastningar, det gör att HPA-axeln går igång. Vi försätts i en flykt- eller kampberedskap. Vi tar det stegvis. Man behöver upprepa saker och ting för att man ska förstå det.
minst 3 gånger. Så nu är vi inne på andra omgången. Så hypotalamus reagerar på en fara eller en påfrestning, producerar ett ämne som heter CRF. CRF:et skickas ut i blodbanan direkt ner till hypofysen. Det är det ordet vi använder i Sverige för pituitary. Hypofysen producerar ACTH som skickas ut i blodbanan och når binjurarna och vi får en kortisolproduktion. Kortisolet är det här stresshormonet som försätter oss i flykt eller kampberedskap. Vi blir pigga och alerta. Det finns en reglering av det här systemet. Det finns en överordnad instans som heter hippocampus. Jag förstod inte den här regleringen först, hur det gick tillväga, så jag satte ett frågetecken där. Men det handlar helt enkelt om negativ feedback. Och det betyder att när hela systemet har dragit igång, producerat kortisol, så kommer kortisol gå tillbaks till överordnade instanser, framförallt till hippocampus som känner av nu finns det för mycket hippocampus, förlåt, för mycket kortisol, och hippocampus trycker ner bromspedalen. I vanliga fall. Men om man är utsatt för kronisk stress som pågår över ett år utan återhämtning, så uppstår något som kallas för hippocampal degeneration. Det betyder i princip att hippocampus skrumpnar. Att vaktmästaren för det här systemet inte orkar sköta sitt jobb längre. Hur vet man att det är just ett år? Ja, det vet man inte, utan det är en gissning. Och det är, ibland finns det studier som inte kan utföras på människor, utan man gör dem på djur. Och det här är en sån klassisk studie av Bruce McEwen. Den undersökte en flock apor som delades upp i 2 undergrupper. En grupp som utsattes för kronisk stress under 28 dagar, vilket då motsvarar ett år för människan. Och när det gått, och den andra gruppen slapp den här stressen. Här står det social stress. Det spelar ingen roll vilken stress det är, utan det viktiga är om det finns en överproduktion av kortisol. När det gått en månad så dödar man de här aporna och plockar ut hjärnan och tittar på nervcellerna specifikt i hippocampus. Och sen räknar man ut genomsnittet. Så den här vänstra nervcellen representerar genomsnittet hos apor som inte blivit utsatta för stress. Alltså nervceller i hippocampus. Och så jämför man det med apor som blivit utsatta för stress. Och så ser man att det är färre grenar och det är kortare grenar. Och det är det som leder till den här skrumpningen i hippocampus. Den här högra sidan visar bara att det är statistiskt säkerställda skillnader. Så glukokortikoider, alltså kortisol, förstör sin egen reglering. Så det finns en kortisolinducerad hippocampal neurotoxicitet. Alltså kortisol är giftigt om det är för mycket för hippocampus. Och då har man det i minnet och så lägger man ett pussel och tar till annan kunskap. Och då i det här sammanhanget tar man alltid in Cushings syndrom. Cushings syndrom är en tumör som sitter i binjurebarken. Det har ingenting med HPA-axeln att göra, bortsett från att det råkar sitta i binjurebarken. Och den här tumören spottar ut egenhändigt giftiga mängder kortisol. Det har ingenting med stress att göra, utan det är bara som en överproduktion av kortisol. Och där kan man se hos de här patienterna att det finns en koppling mellan förhöjda kortisolnivåer, minskad hippocampusstorlek, alltså hippocampus har skrumpnat, och minnesrubbningar. Så bortsett från att vara med och sköta regleringen av HPA-axeln, så sitter också enkla minnesfunktioner i hippocampus som arbetsminnet, portkoder, lösenord, det lagras först in i hippocampus. Känsla för sammanhang sitter i hippocampus. Det goda i kråksången är att om man opererar bort den här tumören och kortisolnivåerna normaliseras, så kan hippocampus återhämta sig. Så det har uppstått en skada, men den här skadan kan gå tillbaks under förutsättning att kortisolnivåerna normaliseras. Jag pratade om vad som bromsar systemet, alltså hippocampus. Det som egentligen driver systemet är amygdala.
Så amygdala är, kan man säga, som ett syskon till hippocampus. Amygdala, det är amygdala som känner av om det finns en fara eller en påfrestning. Trycker ner en gaspedal på systemet. HPA-axeln går igång. Vi får en negativ feedback. Hippocampus trycker ner bromspedalen. Och så har vi någonting som är ovanligt i biologiska system, men det finns just här. Det är positiv feed forward. Så när kortisol har producerats så kommer kortisol både leda till en bromspedal, men också kortisol kommer även stimulera amygdala till att trycka ner gaspedalen ännu mer. Så precis så här komplext är det, att vi har en gaspedal och en bromspedal på samma system. Slutprodukten av systemet stimulerar båda enheterna. Här ser vi en annan krumelur, XCRF. CRF känner vi igen därifrån, det kommer från hypotalamus. XCRF, det kommer inte från hypotalamus. Först visste man inte varifrån det kom. Så då sa man bara, ja men det är ett extra hypotalamiskt CRF, XCRF. Nu vet man att det kommer från amygdala. Om vi tittar på den här trappan. Obehag, olust, oro, ångest, panik. Det här är olika termer. Men man kan säga att det är samma sak fast olika grader. Så man kan kollapsa de här olika termerna till en term, negativ affekt. Och beroende på hur kraftigt negativ affekt är, desto längre kommer man ner på den här trappan. Och negativ affekt beror på hur mycket extra hypotalamiskt CRF det finns i omlopp. Det vill säga på hur aktiv amygdala är. Det finns en koppling mellan ökning av aktiviteten i amygdala och nivåerna på negativ affekt. Så ju aktivare amygdala är, desto längre ner kommer man på den här negativa affekttrappan. Och den här överaktiviteten i amygdala, den är konstaterad vid flera olika psykiatriska tillstånd. Som ångest, posttraumatisk stresssyndrom, social fobi, depression, impulsiv aggressivitet. Vid alla de här tillstånden så har man sett att det finns en överaktivitet i amygdala. Så vi har det här stresssystemet HPA-axeln som regleras av amygdala och hippocampus, där amygdala utgör gaspedal och hippocampus bromspedal. Under normalfall, när vi har haft den här kroniska stressen som pågått i över ett år så, och den här skrumpningen av hippocampus har inträffat, så ser ni att det blir som en obalans mellan de här två enheterna. Så kortisol leder till, i värsta fall, att hippocampus skrumpnar. På den andra sidan så kommer amygdala växa till. Och när det blir en stress eller en påfrestning nästa gång, så går amygdala igång som vanligt. Trycker ner gaspedalen. Vi får inte en negativ feedback, eftersom hippocampus inte är med längre. Ingen bromspedal. Däremot så får vi den här positiva feedforwarden, och det innebär att det här systemet börjar leva sitt eget liv. I en mekanism som kallas för spiraling distress. Så det här blir bara värre och värre över tiden. Amygdala växer till, utsöndrar mer och mer extra hypotalamisk CRF. Och patienterna upplever värre och värre ångest. Nu ska vi lämna det här systemet för tillfället och titta på ett annat system, det mesolimbiska dopaminerga systemet, eller belöningssystemet. Det består av tre komponenter. VTA, nucleus accumbens, prefrontala cortex. Om vi ägnar oss åt det vi kallas för naturliga förstärkare, alltså sex, föda och träning, det kommer aktivera belöningssystemet och frisätta dopamin, vilket ger upphov till en lustupplevelse. Och känner man den här lusten så vill man göra om det här, vilket innebär en förstärkning av de här beteendena, sex, föda och träning, vilket är så att säga nödvändiga sysselsättning för att arten ska fortleva. Droger aktiverar exakt samma system, fast mångfalt starkare. Starkare än vad hjärnan egentligen tycker om. Så hjärnan vill inte ha stora förskjutningar, utan den vill ha en jämvikt.
Om vi gör en enkel schematisk skiss av belöningssystemet så har vi VTA, ventral tegmental area, aktiveras av naturliga förstärkare och droger. Nucleus accumbens aktiveras och vi får en dopaminfrisättning i prefrontala cortex och en lustupplevelse. Om det då handlar om droger så är det starkare än vad hjärnan gillar och hjärnan kopplar då in ett antibelöningssystem, en motkraft. Och om vi ska titta på en enkel schematisk skiss av antibelöningssystemet så är det inte helt lätt att hitta en sån bild. Det här är den enklaste jag hittat och den gör mig först närmast förtvivlad. Jag undrar, när börjar bilden eller kan den inte börja röra på sig? Då är det så här att hjärnan gillar det man känner igen. Och om vi bara tittar på enskildheter i den här bilden så ser vi exempelvis amygdala som vi ju känner igen. Hippocampus känner vi igen. PVN kanske vi inte känner igen, men det är en delkärna i hypotalamus. Pituitary känner vi igen, alltså hypofysen. Och binjurarna, adrenals. Så att om vi tar bort allting i den här bilden som inte är direkt betydelsebärande för vårt resonemang och gör en schematisk skiss av antibelöningssystemet så hamnar vi här. Och det här känner vi igen för det är det vi har pratat om hittills. Alltså antibelöningssystemet består av en överaktivitet i HPA-axeln och en överaktivitet i amygdala. Vi ska finlira lite på den här bilden för fullständighetens skull. Så amygdala pratar inte direkt med hypotalamus. Och amygdala och hippocampus tycker olika. Man kan säga att det är som en parrelation som inte fungerar alls. Utan de tycker tvärt emot varandra. Så de går till en parterapeut, BNST. Bed nucleus of the stria terminalis. Så BNST känner av inputen från amygdala och hippocampus. Väger av motverkande krafterna och skickar signalen vidare till HPA-axeln. Nu lägger vi båda systemen på samma bild och nu kan vi göra det när vi gjort de här förenklingarna, annars skulle vi inte få plats. Men den övre raden representerar belöningssystemet som alltså går igång på grund av naturliga förstärkare och droger. Hjärnan gillar inte den här starka överstimuleringen på grund av droger. Så den kopplar in antibelöningssystemet. Hur sker den kopplingen? Jo, den sker via ett intranätverk. Så här har vi ett nätverk. Här har vi ett annat nätverk. Och här har vi det extended amygdala som är ett intranätverk som kommunicerar. Ser till att det blir en kommunikation mellan belöningssystemet och antibelöningssystemet. Och nu kommer vi till den allra svåraste bilden. Men också den allra bästa bilden jag har. Om jag bara fick visa en bild så skulle det vara den här. Så vi ska ägna lite tid åt den här. Den är baserad på Opponent Process Theory av Solomon and Corbett. Som tittade på manodepression och konstaterade att hjärnan, om den går upp i mani, så blir det för jobbigt för hjärnan. Så att det går hjärnan in i dess motsats, depression. Och sen har Robinson Berridge applicerat den här teorin på beroende och gjort den här bilden som jag tycker är genial. Så om vi börjar med att dela upp den i två olika spalter. Vänsterspalten och högerspalten. Vänsterspalten representerar vad som händer under tidigt missbruk. Högerspalten representerar det som händer i hjärnan när ett beroende har utvecklat sig. Och om vi börjar dechiffrera de här bilderna, börjar längst nerifrån. Så den här grafen vill visa att här nere så finns det inte någon drog. Nu har jag forskat på heroinberoende så att jag brukar i allmänhet säga heroin. Men det gäller generellt för droger. Så att om vi säger så här, här finns det inte något heroin. Här injiceras heroin, så här har brukaren heroin i sig. Det fortsätter här. Och här upphör heroineffekten. Och då finns det inte längre någon heroineffekt på personen, brukaren. Och vad som händer i belöningssystemet är att det går igång direkt när heroinet injiceras. Belöningssystemet är aktiverat så länge det finns heroin. Här försvinner heroinet och då upphör
belöningssystemet att vara aktivt. Antibelöningssystemet tar lite längre tid på sig, det är lite trögare. Så antibelöningssystemet träder i kraft först efter en liten stund. Har motsatt effekt jämfört med belöningssystemet. Här försvinner heroineffekten. Antibelöningssystemet är lite trögare, så finns fortfarande aktivitet där en liten stund. Och nu är det inte så att brukaren känner, ja, där kickar belöningssystemet igång och fasiken antibelöningssystemet. Utan brukaren känner av summan av de här två motverkande krafterna. Och det är det som illustreras i den övre grafen, experienced state, alltså det man upplever. Så vi startar här nere igen, inget heroin. Injektion av heroin, belöningssystemet kickar igång. Och brukaren känner till en början en kraftig kick. Den här effekten reduceras när antibelöningssystemet går igång. Det finns fortfarande en effekt i belöningssystemet, vilket brukaren upplever som en positiv effekt. Inte lika stark som kicken, men det finns en positiv effekt till en början. Här upphör effekten eftersom drogen försvinner och belöningssystemet upphör att fungera. Och det kvarvarande kvardröjande effekten av antibelöningssystemet kommer upplevas till en början som en mikroabstinens. I takt med tiden så utvecklas en tolerans, alltså drogeffekten avtar, belöningssystemet avtar, och det är det som illustreras på den här högra sidan när beroendet har utvecklats. Så att när heroinbrukaren injicerar heroin, så trots att belöningssystemet går igång så upplevs ingen effekt, ingen kick. Antibelöningssystemet går igång direkt, så att säga motverkar belöningssystemet, vilket gör att de slår ut varandra. Vi ser att här går antibelöningssystemet går igång direkt i förhållande till där fanns det en fördröjning. Antibelöningssystemet blir också starkare och starkare över tid på grund av den här spiraling distress som jag beskrev tidigare. Så, heroinbrukaren injicerar heroin, upplever ingen kick utan kommer i bästa fall upp till slags normaltillstånd. Här försvinner drogeffekten. Medan antibelöningssystemet är starkare, och det är det här som då upplevs som en kronisk abstinens, alltså craving. Och det är precis det som underhållsbehandling går in för att ta bort. Så istället för att injicera heroin var åttonde timme eller hur ofta det nu blir, så räcker det då i bästa fall med att ta medicinen en gång per dygn. Och så räcker effekten av metadon eller buprenorfin till nästa dostillfälle, så att man ska slippa de här dalarna, de här cravingarna. Så Evamergin Creek visade var i sin studie 1984 att heroin brukare har en, alltså om de har blivit beroende av heroin, de har en överaktivitet i HPA-axeln, de har för mycket kortisol och de upplever en craving. Om man ger dem metadon så normaliseras aktiviteten i HPA-axeln, kortisolnivåerna normaliseras och cravingen försvinner. Så att det var precis det jag skulle titta på, om samma sak gäller buprenorfin. Och det var ju inte att förvänta sig någonting annat, men det kunde vi visa i den här studien. Så slutsatserna från den här studien var att trots att det fanns en normaliserad HPA-axel så såg vi ökade värden av negativ effekt. Jag visade inte den grafen, jag råkade inte ha med den här på presentationen. Men vi mätte också negativ effekt bland de här patienterna. Så det handlade alltså om 20 stycken välinställda buprenorfinpatienter som utsattes för ett test, en metyraponetest som är en kemisk stressprovokation. De hade en normal reaktion på HPA-axeln, men konstant förhöjda värden på negativ effekt. Och det beror alltså på den här förstorade amygdala. Nu har inte vi mätt det, vi har alltså inte sett det. Men vi har ändå sett att de här patienterna har en förstorad, eller har en förhöjda värden på negativ affekt. Och i det perspektivet så kan man förstå varför många brukare
söker sig till bensodiazepiner eller cannabis eller alkohol eller andra sederande preparat som dämpar just aktiviteten i amygdala för stunden. Så det är väldigt effektivt. Och det är i det här sammanhanget som jag tycker att det blir intressant att prata om mindfulness. Så vad är mindfulness? Ja, medveten närvaro brukar vi säga på svenska. Det handlar om att fästa uppmärksamheten på nuet, ögonblick för ögonblick, utan att döma och utan att värdera. Det finns ett mindfulness-program som jag är väldigt intresserad av och håller på att utbilda mig i, MBSR. Mindfulness-baserad stressreduktion. Och då finns det studier som är gjort på det här. Det är ett program som har funnits sedan 70-talet i USA. Det är manualiserat så att det går att reproducera, och med det så kan man forska på det. Man kan så att säga upprepa det här programmet, och då ska vi titta på lite hjärnavbildningsstudier som visar på effekten av just det här specifika programmet eller andra motsvarande. Så Hölzel, en forskargrupp, eller en grupp som leds av Hölzel, de har i två studier visat att gör man det här 8-veckors programmet i mindfulness så upplever man minskad stress. Man ser en mindre täthet i amygdala, alltså den här brandvarnaren som också är gaspedal på systemet som växer till, stimuleras av kortisol. Här ser man att den drar ihop sig eller blir mindre tät av den här antistressprogrammet. Man ser en återhämtning av hippocampus, alltså att hippocampus faktiskt växer till. Så det har ju uppstått den här obalansen mellan de här två spelarna, amygdala och hippocampus. Men det här programmet motverkar den här obalansen. Om vi tittar på återfall så säger vi i allmänhet att det finns tre orsaker till återfall. Det är priming, att det är cue-induced och stress-induced. Så priming innebär att om man tar som en liten testdos av någonting man gillar så kommer det i sig öka en önskan till att få mer av samma sak. Om ni tänker att ni kanske varit på någon midsommarfirande och tänkt att ni ska bara ta en snaps. Men då kommer den här enda snapsen leda till att du kommer längta efter en snaps till och så vidare. Cue-induced, det innebär att om man hamnar i ett sammanhang där man brukade ta en drog som gav en positiv effekt, så räcker det att hamna i samma sammanhang för att det ska uppstå en längtan efter den här specifika drogen. Som man till exempel är van att gå på midsommarfiranden eller kräftskivor där man brukade gilla att ta en snaps, så kommer det finnas en risk att hamna på en kräftskiva att man faktiskt tar den där snapsen som sen räcker, som sen kommer väcka en längtan efter nästa. Men den främsta orsaken till återfall är stress. Egentligen negativ effekt. Men det är alltså stressen, påfrestningar, belastningar, aktiverar amygdala, aktiverar HPA-axeln. Vi får en utsändning av det här extrahypotalamiska CRF-et som upplevs som en negativ effekt. Och det är det man vill dämpa med hjälp av sidomissbruket. Så den klassiska återfallspreventionen, relapse prevention, det är ett 8-veckors program. Man träffas en gång i veckan. Man pratar om vad är det för situationer som väcker craving. Man får fundera ut någon strategi för att bemästra den här situationen. Till exempel om man bor i Stockholm så kan det vara att en patient säger så här: varje gång jag går förbi Plattan och ser mina gamla polare stå knära så är det som att det väcker ett sug. Och då ska patienten tänka efter hur ska man liksom avstå från att återfalla i det läget. Då kanske patienten inte vet det, då får han det hemuppgift och så kommer man tillbaka nästa vecka och säger: jag får låta bli att gå förbi Plattan. Så det är liksom så återfallspreventionen fungerar. Och det är verksamt mot de här situationsbetingade återfallen. MBSR, det här programmet som jag undervisar i och studerar, det är inte beforskat på beroendepatienter. Men det finns ett nytt program som heter MBRP, Mindfulness Based Relapse Prevention, som är i princip att man har slagit ihop två protokoll eller två program, den klassiska återfallspreventionen med
interventioner från mindfulnessprogram som har så att säga fört in mindfulness i återfallspreventionen. Och så här ser ett upplägg ut. Det är ett 8-veckors program. Det utförs i grupp. Det är en session om 2,5 timme per vecka. Man lär sig formella mindfulnessövningar. Man diskuterar återfall, vad som framkallar återfall. Man lär sig respondera rationellt istället för att reagera automatiskt. Och man får hemuppgifter. Och man får gå in i ett sådant program om man förbinder sig att utöva mindfulness 1 timme om dagen. Varje dag under den här 8-veckorsperioden. Och så finns det en tyst hel dag. Så att så ser själva upplägget ut på ett mindfulnessbaserad återfallsprevention. Så teoretiskt sett så är MBRP, alltså återfallsprevention med mindfulnesskomponenter, verksamt både mot stress och situationsbetingade återfall. Och tittar man på en systematisk översikt, alltså författarna till den här rapporten har tittat på vad finns publicerat inom området. Alltså, är mindfulnessbaserade insatser effektiva vid substans användningsstörningar, som det lite klumpigt kallas. Så 2014 så publicerade den här forskargruppen den här artikeln och konstaterade att mindfulnessbaserade insatser kan reducera konsumtion av flera olika droger, olika substanser. Det är kopplat till ökad mindfulness och minskad craving. Men det behövs flera rigorösa och större randomiserade kontrollerade studier. Så där brukar jag med alla forskningsrapporter avslutas. Så det är inget konstigt. Men det intressanta var att precis parallellt med att det här manuset skickades in, så skickades det in ett annat manuskript till en annan tidning. Som var just en stor randomiserad kontrollerad studie. Där man undersökte den relativa effekten eller effektiviteten av mindfulnessbaserad återfallsprevention jämfört med standard återfallsprevention och vanlig behandling, som i det här fallet var 12-stegsprogram vid substansanvändningsstörningar. Så ungefär 300 forskningspersoner inkluderades och följdes upp efter 300 forskningspersoner inkluderades och lottades till 3 grupper. Följdes upp efter 6 månader, alltså korttidsuppföljning, och efter 1 år långtidsuppföljning. Och det intressanta var att båda återfallspreventionerna var effektivare än 12-stegsprogrammet vid korttidsuppföljningen. Men återfallspreventionen med mindfulness var effektivare än den klassiska återfallspreventionen vid långtidsuppföljningen med 31% färre återfall. Så den här mindfulness-komponenten minskar återfallen ytterligare. Jag ska avsluta med att prata lite om det här med RDoC. Så Research Domain Criteria. Det är ett annat sätt att se saker och ting. Man tittar på det vanliga sättet som vi psykiatriker diagnostiserar, det är att vi tittar på symptomen och sen om symptomen hamnar som en kluster eller en konstellation, så ställer man en diagnos utifrån det. RDoC-perspektivet är annorlunda. Där går man inifrån hjärnan och tittar på vilka nätverk är aktiva. Så man utgår från vilka nätverk i hjärnan som är aktuella i sammanhanget, och så följer man effekterna utåt i systemet av den här aktiveringen. Så då skulle jag vilja säga att missbruk av en drog handlar om en önskan att aktivera belöningssystemet. Man vill ha den här dopaminfrisättningen som leder till en lust. Beroende handlar om en önskan att dämpa ett överaktivt antibelöningssystem. Så det är alltså olika nätverk vi pratar om. Och därmed så tycker jag att man kan säga att missbruk och beroende faktiskt inte är samma saker. Och det här överaktiva antibelöningssystemet kan vi dela upp i en överaktiv HPA-axel som ger craving och en överaktiv amygdala som ger en ökad negativ affekt. Och det vi kommer åt med underhållsbehandling, det är den här överaktiviteten i HPA-axeln. Men vi kommer inte åt den här överaktiviteten i amygdala förrän senare. Så att om man sköter sin behandling, följer ordinationerna och försöker avstå från att blanda in andra droger,
som i sig leder till nästa beroendecykel, så finns det möjlighet att amygdala drar ihop sig, att negativ effekt minskar och att balansen återställer sig. Och då på sikt kan patienten börja trappa ut sin medicinering. Så ta med dig hem om du vill att återfallsprevention i sig är en evidensbaserad intervention som minskar situationsbetingade återfall. Stress är en viktig orsak till återfall. Mindfulness reducerar stress. Och mindfulnessbaserad återfallsprevention är effektivare än återfallsprevention baserad på den här studien som jag just pratade om. Eftersom den minskar både situationsbetingade som stressbetingade återfall. Och därmed var vi framme i slutet, alltså frågor. Nu har inte jag möjlighet att ta några frågor från er, men jag hoppas att ni har haft nytta av den här föreläsningen för er. Och att vi kanske får tillfälle att ses vid annat tillfälle. Ha det så bra, var rädd om det.